Jag ska läsa Nattvåk, senaste boken, som handlar om nordöstra Öland ganska mycket. Och här i början av boken så står den personen, huvudpersonen kan man säga, som heter Joakim. Han står inför den långa vintern i mörkret vid vattnet och minns hur det var första gången han var på ön. Efter några försök hittade han stigen till stranden och gick ner samma väg som han hade vandrat med barnen och Katrin flera gånger under hösten. Han hörde havet i mörkret, kände den iskalla vinden. Försiktigt klev han närmare vattnet, över strandens grästuvor och remsan av sand och ut på de stora stenblocken som skyddade fyrarna mot vågorna. Joakim mindes hur vackert det hade varit här vid kusten när de kommit hit första gången. Det hade varit en klar och solig vårdag i början av maj och gården hade legat som ett timmerslott ovanför det glittrande vattnet. När de tittade färdigt på gården den gången hade Katrin och Joakim gått ner till stranden, hand i hand längs en smal stig genom de blommande vitsipsfälten. Under den höga himlen vid kusten svävar de platta holmarna i norr som magiska öar ut i vattnet, täckta av friskt gräs. Överallt fanns fåglar, flockar av flugsnappare, strandskator och drillande lärkor. Små grupper av svartvita viggar hade glidit omkring utanför fyrarna och närmare land simmade änder och doppingar.